Jag bestämde mig för att jobba med skog när jag var 12 år. Och det är väl egentligen pappas förtjänst. Det var ju det, följa pappa på prio. Det var ju liksom det jag gjorde. Så det var jättehäftigt. Äta matsäck och räkna plantor. Jag heter Per Eriksson och jag jobbar som områdesansvarig planerare här på Kopparfors skogar i Ockelbo generellt och på området som kallas för Åmått. En planerare är ju en person som håller ordning på det skogliga och ser till att det finns avverkningar och även sköter att det finns en efterföljande skogsvård efter att man har avverkat saker. Ja, inne jobbet, det är ju någonting som vi försöker samla ihop och göra på vinterhalvåret, för att vi ska ju inte planera liksom skarpt trakter för avverkning när vi har snötäckt mark, i och med att vi har ett behov av att kunna se marken när vi naturvärdesbedömer. De bestånd som jag väljer att avverka, de väljer jag ju på ett särskilt vis då. Och det är ju oavsett om det är föryngringsavverkning eller om det är gallring då, det vill säga att vi ska ställa sig här träden. I grund och botten så är det hur bra mark är det på platsen och hur gammal är skogen. Det vi sen gör, det är ju att lägga på saker som kan vara naturmiljöer, kulturmiljöer. Vi behöver ju titta till sånt som är vattenrelaterat. Ja, det finns ett vattendrag, ja, men det behöver jag liksom ha koll på. Och allt sånt finns ju oftast i våra kartor då. När det gäller naturvården och miljöfrågorna så kan man hamna i ett gränsläge där man liksom tycker att det här var ju svåravgränsat. Hur ska jag göra det här? Vågar jag avverka det eller kan jag avverka det med hänsyn? Eller är det här faktiskt någonting som jag inte alls ska avverka? Och då har vi ju tillgång till vår naturvårdschef. Och henne använder vi ju liksom som bollplank när det blir besvärligt. Jag heter Ida Hörlin och jobbar som naturvårdschef. Min huvudsakliga arbetsuppgift är att se till att miljöhänsynen i skogen fungerar. Det är liksom avvägningen. Är skogen så pass brukad att den inte har tillräckligt med naturvärden så att man kan fortsätta bruka den? Jag pratar om alla arter. Jag pratar om mossor, jag pratar om lavar, jag pratar om svampar, jag pratar om insekter. Vi har ett utrymme att sätta av skogar och det finns ett uttalat mål att vi hugger inte skogar med höga naturvärden. Och det är ett mål som vi ska följa. Vi ska inte hugga skogar med höga naturvärden. Jag tror att det är fullt möjligt att kombinera naturvård med skogsbruk. I den här då så har jag i princip hela mitt arbetsområde med alla de lager jag behöver. Naturvård, skogsdata, ja, flygbilder, ja, allt som finns. När man pratar om planering pratar man ju ofta om två saker. Dels det här som jag gör inne på kontoret, det är det förebyggande. När jag kommer ut och ska utföra själva fältplanering, det jag gör då, det är ju att markera upp det som vi ska ha koll på när vi kommer hit med maskiner. Det kan ju vara enstaka naturvärdesträd, det kan vara en yta som ska sparas helt orörd. Det kan också vara en yta som vi bestämmer oss för att den här behöver vi göra en viss åtgärd i för att höja ett annat värde. Vanligen kan det ju vara till exempel mot bäckar eller andra fuktiga områden att vi vill hugga bort gran för att få in mer löv. Det som händer är nu håller vi på att avverka det och vi ska köra ut virket till vägen. Virket ska ju vidare sen till, det är sågar och massabruk och sen vidare ändå till annan vidareförädling och så vidare. Det är huvuddelen då. Riset som man ser som man samlar upp, det kan man torka och så sen det får det ligga på avverkningen och torka. Köras ut när all näringen har lakats ur från barren som ramlar av och så åker det till ett värmeverk. Det produceras bioenergi. Det är ju hit mina kartor kommer i alla fall när jag har varit ute och hängt mina band och planerat upp det här beståndet som är tanken. Och hur ser det där ut för dig? Funkar det tycker du eller? Jajamän, jag får ju upp allting här i min dator i kartprogrammet. Så då ser jag yttergränser och där du har bandat upp med, som här var en kolbotten och lite problemområden. Ja. Jag har koll på. Är det liksom en någorlunda normal avverkning så vet ju de här killarna vad de ska göra. De har ju också utbildning vad det gäller både vattenvård. De har ju också utbildning vad det gäller hur de ska lägga upp ett körstråk för att det ska funka. Och göra så bra, utföra jobbet så skonsamt som möjligt.